Som nu har åkt till Bisha, så lägger vi hitta där. Hur är läget? Det är jävligt bra. Fan vad snygg jacka här. Jag har likadant. Ja precis, hemma. Det är ju samma märke alla va? Ja, vi har hemma likadant av grön. Men du, jag måste ladda min telefon i din bil. Jag har ingen ledig. Jag har kabel. Jag har ingen ledig uttag. Nej vad Hur är läget? Det är bra. Film nu? Ja, det får vara en film. Kommer du ihåg den här grabben? Hej! Från första videon av Dalmasan var med. Alltså, förra videon, Dalmasan på vift eller vad det hette. Ja. Okej, jag var det fullaste gången jag har varit. Men nu är jag lite mer på plan i alla fall. Ja. Men då, jag minns inte när jag åkte av Södermalm. Nej. Sen vaknade jag hos den här och ser Star Wars-figurer. Alltså det var cool grupp. Det var så jävla kul på morgonen. Du bara vaknade och bara, vad fan är vi? Jo. Alltså fan vad kul. Alltså fan vad kul. Öj, ja, nu ska vi göra idag också. Skål. Fan vad kul att se det. Vänta. Va? Det är bra grejer där. Åt våra barn! Vi kan inte uttrycka oss hur som helst, utan vi måste tänka på vad vi säger. Måste vi tänka på vad vi säger då? Ja, måste vi tänka på vad vi säger. Det här är viktigt. Ja, nu jävlar. Ska vi in och handla lite? Jag har inga pengar. Tack för det. Ja, det gör vi. Men jag går in och handlar. Jag följer med. Nu ska vi gå på shoppingrunda med Danne. Vart ska ni? Ska ni gå och shoppa grejer eller? Ja, men det ligger här. Locka det. Jävlar vad hon studsar. Ja. Det här är inget bra. Du vet att de var skitsur när du filmar idag. Ja, men du... Vet du vad? Du var gjorde det bland de sista också och sa det där får ni ta bort. Ja, det där får ni ta bort. Skicka Max i Mora. Ja, jävlar vad griner de blev. Jaså? Tog vi bort det? Nej. Var det i Mora eller? Ja, svart skit. Ja, men det är Dalarna. Så. Ja, det är Dalarna. Vi måste, de har dansat lite på huvudet, vi ska hjälpa dem att vara lite plåtslagare. Vänta. Vi har stått och bankat på den där, han som äger bilen. Vi bara, hallå, det där är inte den som är sned, det är huvudet som är sned. Bara, aha. Jag tror han har gjort det 4 gånger, men så killar man varenda gång. Han bara, aha. Perfekt. Eller vad säger ni? 2 identiska 940. Ländra på X-lus på exakt samma ställe. Kärlek och tjomma! Daniel kollar på ofta! Shoutout till Daniel! Vad gör du där nere? Nej, jag skulle... Alltså, det såg ut som en guldpeng. Jaha. Det såg ut som en guldpeng, men det var bara sån här... Vad heter det? Någon gammal tant som har tappat ringen bara. Okej. Ja. Hej. Kommentera om ni känner igen den här. Den här jag åkte ända från Dalarna. Och jag trodde aldrig jag skulle ta mig fram. Men man har ju sprit så man tar sig vad man vill. Men hej vloggen. Jag filmar, öppna huven. Ja, Vad fan. Så. Titta här. Här har du en gammal jävla motor som bara går och går. Och sen har du lysen här. Ja. Hitta Nemo, följ mig. Åh nej, åh nej, åh nej, åh nej. Okej. Ah, det var bor! Danne, du missade snöhögen. Fan. Det gjorde han inte igår. Helvete vad drog snöman. Gör om och gör rätt. Vad gör du? Vem är det som har därsfyr? Ingen jävla ordning. Fan vad vi hoppar in huvudet igen. Varför råkar bli så? Det ser ut här så jag ramlar ner från huvudet och stod. Hej, lämna nog min telefon, det kommer jag på nu. Ja, där. Där. Hej, filma här, han blir curlad. Åh, nej. Jävlar. Jag ska filma. Jag ska filma. Det tappar allting. Ja, den är bara lossna. Den bara lossna. Det kommer inte. Igen! Läggen! Nu är det starten! Nu är Tobbe som jag känner. Tobbe! Gör så här! Tobbe! Tobbe! Tobbe, här har du till! Nej för fan, du Danne, ja. Nu är det för fan din tur. Nej, jag tänker jävlar några gånger med att du skulle köra. Aldrig! Nej, Danne, ner! Ner! Aldrig! Du lär ju också man. Aldrig! Kolla, vänta, vi försöker lösa det här. Kolla, nu kommer han med köra igen. Vad blev du då? En gång till! En gång till! Kom igen nu då! Ansikte för fan! Ja, med kepsen först! Kör! Du missar dig! Det är jävla fitta! Tömt! Vad är det så? Ta bort lampan för fan! Åh, jag pissar! Gör så här! Gör så! Sådär! Var det inte superbilen? Var inte de... Kom med kameran! Här har jag en slut! Han måste bli nedkullad igen! Tobbe, kom hit nu då! Vänta! Nej, det hade ni faktiskt inte. Nej. Efter 511 år så är det fan din tur. När Kerstin var dödsfyra, då kanske jag kan bli kallad. Nej, då lovar du. Jag ska granna på bloggen. Okay. Du lovar. Bra. Fan vad varm du var. Ja. Tobbe, kom hit nu. Nu var det. Tobbe! Nej, men fan. Tobbe! Öj! Här har vi... Jag kollar vad för lyser. Det är lastbilslampor. Kom nu. Här är han som ska bli curlad här. Ja. Alltså den här är fan. Alltså skjutsar sig och sätter kväll. Men jag tjänar ängel eller så. Vad är det? Ser ut som tjänar ängel eller så. Halvsvensk. Okej, halvsvensk. Men du är inte. Du! Hur mår du, Tobbe? Ömål! Jävlar, du har på mig igår! Vad fan var det här jävla bilen? Nej, det är bara dåligt! Det är du! Bra! Jag var inte bra! Jag dukade fan inte bussar så väl! Jag har fan aldrig sett mig så skönat förut. Vill du filma dig? Ja, nu är jag puss. Tjena loggen! Nu är Borde här. Nu är full grogg. För att förlågan Borde, men jävlar! Nu är Bodel som vloggar. Anton, vad säger du om den här kvällen? Ja, jag var jävla misslyckad. Vad är det jävla skidhundesbönderna? Vad fan? Ja då. Jag köper en D24. En fin jävla D24 gjorde du. Nu vloggen hörs vi lite senare. Hej då, hörs en puss dig. Får jag vara med på video? Så här mina vänner, jag jobbar med muggen men man ska gå in på marknaden idag alltså. Och nu kan vi gå in. Du röker! Hallå idiot! Öj! Du röker, du kan inte gå in på McDonalds så. Fan! Jag glömde upp. Fan, jag glömde upp. Jag tror jag ska börja vlogga med. Nu filmar det. Gör jag det? Men du får ju vända på kameran hela scenen. Ja. Ja du, nu ska vi ragga. Nu blir det stan i Sundsvall och raggen går. Men jävlar! Det kommer jag, nu börjar festen. Det blir en sommar i Sverige igen. Eller fan hälsa till en polare som jag skriver med på Snap. Ja. Nu jävlar Robin, nu hälsar jag till dig här. Ja, nu har vi hälsat till Robin Kwanlof. Hej seriös ungar, fan vad dryga ni är. Jävla rocket. Ja, nej, men nu jag tycker vi raggar start. Ja, det blir så, vill jag bara hitta på. Ja, kom. Det går. Jag ska försöka inte ramla med kameran bara. Jag vill leta upp han, annars är så jävla arg. Han är säkert nere vid Mersakur eller någonting. Tobbe! Ska bara åka! Va? Ska vi åka? Ja, vi ska åka! Ja, men när ska vi till Tjärnaängar då? Så jag passar hemma. Tänk att det är vlogg. Är det vlogg? Hej vloggen! Jag bor på Tjärnaängar. Fast det gör du inte. Nej, det gör jag inte. Han önskar. Hej vloggen, hej. Kom, kameran ska vara i vår bil. Nej, hej, vänta. Nej, jag filmar då. Nej, jag. Jag tappar fan det. Nej. Kolla här. Här är trevligt folk. Trevligt folk. Och här, mammas bil. Mammas bil. Kom, ja, vad ska man säga här? Fruntimmer. Ja. Drar in han hela tiden överallt. Nu ska jag gå och pilla Danne på rumpan här och ska vi se hur han reagerar när det är bloggen. Du ser att jag inte ser oss. pengarna då? Nu så! Karlsson har slått sönder sin hål. Ja, här är ju också en sån. Det är din. Ja, men det där är din. Nej. Det här är din, det där är en gin i min glas. Ja. Ja. Det där är din groggmörk. Det där är en gin. Jävlar så bara skiter på oss. Vem kan på sig? Nej, det luktar bajs och inåt helvete. Det är ju Sundsvall. Du som har lampor på kamera. Kan man dämpa lampan lite? Jag vill ha ljusare. Vänta. Jag vill att det lyser på golvet. Vänta, här ska vi lysa här. Eller vänta, vi är här. Jag håller ut här att se den. Jag har ansvar för kameran, jag kan inte lämna ut den. Nej, men Daniel, jag har hållit hans kamera. Nej. Vi ska på tron nu. Så ja. Musiken, ja, nu är det Bodde som loggar. Tobbe! Ja. Vad ska vi nu då? Vi ska in och käka korv. På Donken. Ja, de har väl korv de har. Ja, de har korv och räksallar. Aj. Jävlar, det var ingen. Båda två. Här är de ens dumma. Båda två är helt dumma i huvudet. Går in i glasskivan. Vem ser att inte det där är glas? Det står ett M på. Det är helt frostat. Ja, men hur mycket alkohol har man i sig? Jag tror man såg ut som en död. Ja, det såg ut som det. Inte bara man ser ut som dig i alla fall. Då? Vad fan? Jag jobbar med på en redig byggnad. Man går in i labyrinten. Eller förra året. Det här året. Ringveckan sig. Asien. Thailand. Ja, precis. Ja, morbror i Thailand. Ja. Jävla fint där. Ja, fullt av thailändare. Du ska vara nöjd. Håll upp den här. Håller för Ragatova. Va? Nej, fan. Pratar du engelska? Hallå? Engelska. Var kommer du ifrån? Var kommer du ifrån? Litauen. Litauen? English. So you go with the boat? Are you working? You live there? What do you do here? Well then why the fuck you here? You're eating. So you come all the way from Italy. Det mesta av allt är att han tror att han är en degen. King man. You speak att jag såg. Yeah, I speak good English. Att jag såg. Nu kommer ni säga. Jag vill ha... korv och bröd med räkshallad. Tyvärr så har vi inte det här. Vad fan är jag då? Ja, det var... Oj, oj, oj. Så då var vi hamburgare. Ja, hamburgare. Men vad fan. Men Tobbe, får vi gå in där och vända då, tror du? Det ser ut som hon beställer. Hon har korv. Men du flyttar på dig tungt. Alice, eller vad heter hon? Ja, det är huvud. Och hålen behöver räkshallad. Kan man få en rundvisning på affären då i alla fall? Där är cheese, där är big. Och den här gratis, den här så god. Där är vloggen där. Ja men nu är det ingen vlogg igång. Ragga, du bryr inte ett piss. Men vill du vara med i vloggen? Vänta. Ja, det är en riktig fråga. Vänta. Men jag är väl redan med så jag har väl ingen vård. Vänta. Vänta. Tjena. Och här. Jag känner Linus och Lukas. Ja, tjena. Här. Kan inte han få en rundtur på butiken? Kan du göra mig en och bara beställa en hamburgare för att dra? Nej, men en liten rundtur hade inte varit fel. Men rödlök och barbecue och gurka. Jag ska en. Men jag vill inte ha det extra prisen ni brukar ta. Tobbe, jag ska en av dem. Snälla. Om vi säger så här. Tobbe, vad gjorde du? Ja. Faceplanta. Lade du hamburgare? Lade du ansiktet i hamburgare? Nej. Få en sig. Här. Sig. Hjälp nu! Kom igen! Kan du ha sig? Nej! Sig! Kom gubben! Kan jag få en sig? Det är farligt! Och det ska jag ha! Kom igen! Här! Kom här! Ja, där är han! Här är han! Ramling! Så igår slutade det med att Rickard blev kvar här uppe i Sundsvall. Så vi ska åka ner till Rättvik och dra en liten roadtrip och lämna av honom hemma. Så vi har skiftat runt lite däck nu på morgonen. Så vi har schysstare bakdäck på 740. De var helt slut, de vi hade innan. Så nu ska vi nog klara av roadtrippen och se om det går bra. Eller vad säger du, Rickard? Det här blir nog skitbra. Ja, för fan. Vad är det här? Rickard i Rättvik. Jaha. Ja. När kommer den vloggen ut då? Ja, den kommer någon gång i veckan tror jag. Ja, det är bra. Ja. Så vart är vi nu? Folk vill att vi ska köra en live. Vart, är vi i Bollnäs? Vi är i Bollnäs. Jäklar vilken frille jag har. Vi ska stanna på Max, köpa någonting och käka. Då blev vi fan inte bättre i alla fall. Sådär. Ja, men vi står här i driven nu i alla fall och ska handla något att käka och så ska vi fortsätta rulla mot Rättvik. Ja, det kan. Älskar. Gasar. Han går på en deal. tomt. Ja. Det ser ut som att du blev ägare till en grå 740 precis. Ja, men vi måste ju ta oss dit. Hur långt är de kan komma hit och plocka upp oss? Några mil? 10 mil? 7 mil, 8 mil. Jag får ringa Kevin. Du har min telefon. Jag tänkte gå in i bilen på telefonen, men den ordning fan inte. Mm. Ja. Jag ringer min lilla änglavakt, ska vi se för han är så gullig så att han kör. Ja, men vad fan ska vi göra den här skrothögen då? Får vi bärga tillbaka? Ja, han kommer med sådana fall en fyrhjulsdriven Mitsubishi troligen. Mm. Så en liten update, min frilla är fortfarande åt helvete. Men vi fick igång motorn igen så den är inte skurit. Så Rickard och Lukas, de sprang iväg, försökte hitta olja hemma hos någon. Så gick de skjuts av en snubbe som skulle åka iväg och höra med någon polare som han hade som bodde en bit bort. Om han hade olja. Så förhoppningsvis kanske den går ett tag till om vi fyller på lite olja. För det var fan snustort i motorn. Ja, men och sen ja, får vi se om vi tar oss till Rättvik och sen bara vi tar oss dit så kan vi lösa hur vi kommer hem i alla fall. Så det löser sig, vi kommer klara det här. Jag ska upp till jobbet imorgon och ni ska på skolan. Oh. Nu vet jag. Ja, vi fyller på lite en del så. Ja, du kan höja upp så styrkan på den då. Kan jag mycket mer. Ja, men sådär. Det börjar blinka då på instrumentbrädan. Va? Det börjar blinka på instrumentbrädan. Och... Nej, han börjar knacka motorn. Jaha. Han sa ingenting på instrumentbrädan av att det var dåligt oljetryck. Nej. Men de brukar inte funka så jävla bra de där mätarna. De här bilarna. Vi kikar på stickan. Jag har bara fyllt på någon lite tror jag. Så. Ja. Det, han slår igång då. Det är inget problem. Ja, den startade men han knackade. Ja, ja. Förhoppningsvis kan man rädda med lite olja, men... Nu har vi fått igen. Ja, nu har jag fått igen 2,5 i alla fall. Ja, vi kikar här. Eller 3 liter kanske. 3,5 liter. Ja, nej, det är bara att fortsätta hälla. Han är bara där. Det fyller på lite vikt. Det är kallt i bilen nu då. Ja. Så där. Nu har vi rätt med olja. Den visar ju inte exakt heller nu för att motorn där går runt ett varv innan visar perfekt. Mm. Kika in där. Nylackad. Ja, precis. Jag hade bara råd att lacka dörren. Ja, vi fick hur det låter då. Rikt och dund. Ja, precis. Tack så mycket då. Tack. Ha en bra mycket. Då drar vi vidare. Ja. Se hur långt vi tar oss. Precis. Kanske tar oss 100 meter, men fan vet. Ja. Han är inte 100%, men vi kanske tar oss till Rättvik. Ja, förhoppningsvis. Men alltså, han knackar lite nu när vi liksom blir uppsmörd lite också. Ja. Det låter sig. Min mamma ringer förresten. Ja, det är säkert. Där var det mot oss! Wow! ut ingenstans. Slå på varningsblinker så att de fattar någonting. Jag fick med på video, båda tog med video med rasa motorn. Jävlar! Åh. Mitt ut ingenstans då, fan. Hur lång tid är det kvar till Rättvik, Tobbe? 48 minuter. Fan, han saktar in. Om du är inte nedförsbackar. Jo. Rulla. Ja, vi gör det. They see me rolling. They hate it. Ja, men smart. Du kan inte köra om här i den amerikanska. Kan man för mig? Ja, ja. Hur långt tog vi oss? Vi tog oss 2 mil. Ja. Oj, oj. Nu måste vi filma här. Nu måste vi filma. Höjer du just styrkan på kameran på en gång? Ja då. Öppnar du upp. Tack för något, säger du. Åh! Jag håller på att filma, gör jag. Vart sköt den? Höger eller vänster? Överallt. Eller låste han sig bara? Han kanske inte gjorde någon hål. Jag tror han gjorde hål någonstans, ja. Kolla under då. Jag gjorde så på hur gjorde min bil. Nej, inte ens det. Jag tror inte det har blivit några hål. Lys här. Åh, fan! Jag tror vi klarar oss från hål. Någonting sköt ju totalt i alla fall. Jag tror han har bara låst sig. Nej, hål i blocket här. Är det? Ja, det är hål i blocket här. Och där! Det var fan ett mesigt hål alltså. Ja, det var lite mesigt. Fan vad mesigt hål. Vi kunde gjort bättre. Ska man ändå köra hål i blocket, då kan man ju lika gärna köra på stort. Sen har jag sett min telefon inte dör nu, för då började jag gråta. Jag fick en fan vid. Åh, den dog! Varför ligger det en lampa där för? Va? Under kylarvätskebehållaren. För att de tyckte att den låg fint där. Jag vet inte fan. Vad ska man? Jag har ingen aning, det kanske är motorbelysning. Ja, så här. Det kommer till bilar nu. Ja. Så. Snack om att mitt ute i ingenstans. Det är bara skog. Det är bara skog. We're fucked. Nu hoppar vi in i bilen och värmer oss. We're fucked up. Här. In. Ja, men hoppa in. Nu kan du slå på värme i bilen. Upp i rutorna för fan. Slå på värme, nu värmer ju. Upp i rutan. Vi får ju värme. Nej, det kommer vara kallt. Säker? Ja, det kommer vara kallt. Ändå hur det ser ut under motorhuven. Vi måste få ut röken fortfarande. Ja, vi måste få ut alla rök. Ja, rutan nere. Alltså, det här är sjukt. Jävla bil alltså. Alltså det är sjukt att han gick så långt ändå. Vänta en stund, kanske han går igen. 7 minuter gick bilen. Fy fan. Vänta en stund, kanske han lever. 7 minuter med hål i blocket. Har du filmat hela vägen? Ja, jag filmat så att vi flyger med det så här. Vi flyger av bilen. Nej! Ena vingen dog. Vänta, fortsätt flaxa, det kommer ner för spucken. Fortsätt, det kommer ner för. Det är ner för hela vägen här. Ja, men vad fan? Jag tror röken är borta nu eller vad. Det är kallt. Jag försöker flaxa. Nej, men jag försöker nog inte. Jo, det är visst där. Vad önskat du gjorde. Åh, fy fan. Alltså, vilken jävla bil. Ja. Jag lägger en bilen här alltså. Det är fan sjukt. Hur långt kom vi nu då? Det här är nog den bästa bilden av hittills då. Den som har hållit längst alltså. Alltså när det gäller med rasa. 2,40, han drog vi igång gång på gång. Ja. Men då fick han ju draga. Startmotorn pallade ju inte. Nej men här står alla ju startmotorn. Vi boxerade ju med Lexus och så bara drog de på tändningen och i med växel. Och... alla rök inte ut alltså. Nej. Men vi kommer rulla... jag tror det får ut så mycket mer nu ändå. Nej. Det kommer rulla bra så, han fick ju 5 hål i blocket. Där ja. Undrar hur många fler hål vi har fått nu. Ja vänner, vi får ta en titt sen när vi kommer fram till dig. Det kommer rulla bra i alla fall. Ja, så länge den här nedförsbacken håller så kommer vi nog fortsätta rulla ett tag. Det var rätt nice. Jag slog huvudet i dörren. Och jäklar vad det är rakfyllt. Ja. Backen håller på. Nej, det är mer än nedförsbacken. Yes! Åh, gatubelysning! Va? Oh my god! Vi är en by! Vi har kommit till en by! Yes! Ni filmar hela tiden. Ja, det är klart. Man är på bästa upplevelsen jag har fått i hela mitt liv. Åh, fy fan. Nej! Vadå nej? Det var en uppförsbacke! Men vad fan? Tar vi oss upp för uppförsbacken, då kommer jag pussa den här bilen. Vi kommer inte göra det. Nej, det är en möjlighet. Nej, vi stannar här på bussplatsen. Nej, vi försöker rulla så långt vi bara kan. Vi hittar någonsin ut vägen. Vi måste ha rullat minst en kilometer i alla fall. Daniel, vi har rullat en mil. Vi åkte en mil. Ja. Jag åkte en mil med rasat block. Nej, men alltså rullat sen motorn dog. Ja, det är ingen aning. Ja, men den fortsätter efter. Vi skulle kört in här. Det vet att det står... bromsa inte in, utan nu ska vi fan kolla. Nej, vänta. Fan, det börjar bli rakt här ju. Kom igen i bilen. Det är en liten mil till. Det är en ny försbacke där borta. Kör in här. Men det var större där framme på. Rulla bara, rulla. Falun och... Falun, bara någon kilometer kort Falun. Ja, men alltså vi åker inte vägen som går till Falun, vi ska svänga av innan. Vi ska typ svänga av här. Vi är i Falun kommun. Ja, men det står ju var, vilken liten byhåla vi är i också. Du är ju ryka här. Ja, jag tror vi har fått ett hål på den här sidan också. Stackars bil. Stackars motor. Vänta, här. Åh, nu har vi lite kralligare hål. Vänta, får jag se. Här. Jag ser alltså. Där inne. Det är helt snustort i motorn. Jävlar. Men jag vill se. Vänta, jag ser inte. Där, det ser ju under generatorn. Jag kan ju styrka på. Den är på max. Vi fick ett till hål i alla fall. Du ser härifrån, Rickard. Åh, där jävlar. Ja. Oj, oj. Vart är andra hålet då? Andra hålet på andra sidan. Men det är så jävla kallt. Det var mindre, men det kanske har blivit större. Andra hålet ligger där nere. Vänta, jag ska ta och lysa från bättre vinkel kanske. Där ser det andra hålet. Precis där nere. Men det är kepsjävel jag fram. Hur fan sa blocket? Okej, nu har Dannes flickor stylat mig här. Så här ska jag köra. Men jag satt ju bara tillbaka den. Alltså det är fan sjukt att du tog en miljävel. Ja, men det var hål i blocket. Åh, vilken jävla maskin. Ja, men Danne, kan vi komma runt som en grej i alla fall? Det här är fan en av de bästa bilarna du har haft hittills. Starkast, det här är ju fan piggaste efter den här historien. Alltså utan röka smakade olja i munnen på mig. Ja, men den dog ju 2 gånger. Nu är det 3:e gången. Den dog en gång, då matade vi olja igen. Fortsatte köra typ, vad kom vi då? 2 mil. Och sen bara small det till, sen fick vi igång den igen och fortsatte köra. Då kom vi 1 mil med hål i blocket. Så ja, den kanske startar igen, man vet aldrig. Ska vi testa? Låt den kyla ner lite, så kanske vi klarar det. Så testar vi. Ska vi hälla i oljan? Nej, jag tror faktiskt att den rinner rätt igenom ganska snabbt. Men vi testar att starta den sen när den kylar ner sig. Ja, låt den kyla ner sig lite, sen startar vi den. Låt motorn vara lite öppen. Den där jävla biljäveln är en sak som är ganska säker. Men nu står vi typ... skyltarna har varit väl. Jo, Svanbergsverk. Ja, Svanbergsverk. Ja, där. Åh, herregud. Är det en kyrka? Startar inte då. Då ska jag värma upp mina skor. Det blir nu 3:e gången vi startar den. Ja, vi ska försöka filma det. Ja. Så vi ska försöka testa starta den igen. För det kommer se skit ut nu, men... och vi har typ frost på rutan. Gnugga rent rutan så du ser lite ut eller vad. Vad tror ni? Nej. Vi ger ett försök. Nej. Jag tror vi Dolmeström. Ja. Fan. Ja. Ja. Då blir vi stående ett tag till. Vad är klockan nu då? Ingen aning, inte måste stänga. 12 över. Men hur ska de få tag på oss då? Men jag har skickat bättre platsin. Ladda. Nytt. Ladda. Ja. Så nu är hjälpen här. De ska bara vända här inne i byn som vi rullade igenom utan motor. Så ska vi dra upp honom. De har med en biltrailer så vi får sitta i deras bil och värma oss också. Så jävla nice. Det är skitkallt! Och sen ska vi försöka hitta en ny bil som vi tar oss här. Yes. Men vi backar ju samman också. Åh! Hello! Jag skjuter i hål 2 hål eller 3 hål i blocket. Ja, vad roligt. Nu är det med på YouTube. Nej. Jo då. Vad jobbigt. Nu bortas också med på YouTube. Nej. Det är så lyckligt. Går det då med? Va? Hur går det då? Det börjar fram med jobbigt. Vänta, en viktig... Nu blir jag väl lastad i alla fall. Så jag åker dumpar hos Rickard. Jag fick bara en sockig klicka i benet för. Jag bara, Nu vill vi komma överens om en sak här. Sluta se sockerdricka, börja se cola istället. För det bubblar, det är år. Men fan, julmust bubblar ju fan ännu värre. Ja, precis. Julmust i benen. Julmust i benen. Ja. Mycket bättre. Eller den här när man var barn och det var 9 år och så skulle man fick inte dricka champagne så man skulle ha en bubblis. Det är bubblis i benet. Det låter bra tycker jag. Bubblis i benet. Jordgubbsmalt. Ja, okej, ja. Det blir en jävla maskin. Är det var putta eller? Puttas? Ja, vart är din däcka? Den ligger på sätet. Ja. Lite mindre fart. Det gick väl bra då med? Aj, helvete. Vad sa du? Kevin ska mecka. Ja, nu meckar till Kevin. Nu lagrar du det här. Hål i oljetråget, fixar det. Det var din jävla låda. Det är hål i oljetråget, fixar det. Nej, det är hål i blocket på 2 sidor. Ja, bänkt hål i oljetråget då. Nej, det tror jag fan vi klarar. Jag tror vi sköt ut där, sista. Kanske vi gjorde det. Ni kanske har smågodis i oljetråget. Ja. Vem är? Nu skjutsar vi ner den där bara med fronten rätt upp här eller någonting. Han har ont i det alltså. Du, han vill inte stå där tror jag. Har du flyttat? Så där, då har vi köpt en. Vi har hittat en ny bil. Inte riktigt det som var planerat, men ja. Vi måste ta oss hem och det går inget tåg eller någonting, jag kollade det innan. Men vi hittade en 747 från 77. Här står det någon som har rissat in XC här. Nej, det är flerspenna. XC 740. Ja, nu lampan håller typ på där verkar som. Ja, men den är så här, den här äckliga gula färgen typ. Men den är inte gubbägd. Den är gubbägd innan han som köpte den, och han hade knappt haft den. Han skulle ha den som vinterbil. Han har inte blivit av den. Så den är väldigt fräsch inredning faktiskt. Den är beige. Fan vad dålig lampan lyser. Vänta. Sådär, det var en inställning. Så han är ganska fräsch. Så förhoppningsvis tar vi oss hela vägen hem till Sundsvall nu. En hel del fel, men det är söndag. Måndag var det, va? Ja, det är måndag. Ja. Vi tar oss hemöver i alla fall. Ja. Så när bilen rullar på bra här. Går första bilden känns man jäkligt fräsch i motor och låda och allting sånt där. Och så invändigt är det skitfräsch också, det ser typ nästan ny ut. Det är bara tak som är lite halv. Ja, men det är sån standard 740-tak. Varenda 740 jag någonsin åkt i tror jag har sådana tak förutom turboleifen som rasar. Vi har ungefär 2 timmar kvar, men det rullar på eller där. Så nu är klockan 3, vi kom precis hem till Sundsvall igen. Bilen klarar sig skitbra hela vägen. Ja, så jag hoppas ni gillar den här videon. Glöm inte att trycka på gilla-knappen, prenumerera och lämna en kommentar, så ses vi i nästa video. Hej då!